Jag vill vara allvarligt. Nu är helt seriös. Ja, det känns inget bra längre. Jag vill typ sluta spela in den här videon. Vill du inte sjunga lite kanske? Nej, nej. Jag orkar lite. Det är intressant. Jag är seriös. Jag orkar sluta av det. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn, Emil Hansius, och bredvid mig sitter min kära vän Hampus Hedström. I'm back! Jävligt kul att du är tillbaka. Och du är uppe i Piteå. Ja, det är så skönt. Det är kolsvart, ingen hälsar på mig. Du blev nedslagen här på parkeringen innan vi gick in. Ja, det var av dig. Ja, just det. Det vi ska göra idag, det är någonting som det var ett tag sedan vi gjorde, och det är att reagera på första dejten. Men både du och jag har ju erfarenhet av det här. Charmiga män. En hunkig blondin och en hunkig brunett ska nu sitta och döma folk på en dejt. Bättre än så kan det bli. Gillar ni såna här videor och vill att jag och Hampus reagerar på fler såna här grejer, så glöm för tusan inte att lämna en liten like. Det kan ni göra redan nu. Eller en lustig kommentar, men det kanske kommer i videon. Ja, det tycker jag vi förtjänar. Så det är viktigt också att man prenumererar på kanalen. Jag brukar inte säga det. Nej, det gör inte det. Jag har typ inte sagt bett folk prenumerera på aslänge. Det hade varit coolt att ha 400 000. Jag är nära. Det är typ 25 000 till. Alltså pengar? Nej, men prenumeranter. Pengar också. Nej, men det hade varit coolt att ha 400 000. Så ja, ni får jättegärna prenumerera om ni vill. Men det var Hampus som sa. Lutar tillbaka, tar något trevligt att dricka. Jag dricker såklart min fantastiska stövel. Jag hade bara en tyvärr. Ja, du vet, alltså jag har känt dig nu i typ så här 10 år eller något. Jag har fortfarande inte fått en stövel. Jag vet, du sa det. Jag skäms för det. Och nu tog jag med en som jag skulle ge till dig. Och så gav du bort det till. Då gav jag det till en kille som fyllde år precis. Men jag fyllde år. Jag fyller år snart. Då kan du få en, kanske. Om du vill ha en. Jag kan ju också köpa en. Du kan ju stötta din kompis. En stötta inte saker jag inte tror på. Inget känns svårt när jag vet vi är två. Vi är uppe i 10 sekunder. Och det är liksom, jag mår redan jättedåligt. Jag måste ha Simon Cowells roll. Robin, om han sjunger på dejten, då går jag härifrån. Jag förstår. Jag vill inte vara taskig mot han nu, men det där var ju fasen inte jättebra. Det måste man ju kunna säga. Vi kan ju inte sitta här och låtsas att det där är Celine Dion nummer 2. Det kan vi inte sitta och göra. Nu försvann ljudet, men det var ju jävligt skönt faktiskt. Jag klagar inte. Ja, okej. Okay. Inget kan stoppa oss. Den ostoppbara romantiken Aaron längtar efter en snäll och rolig kille att få framföra sina kärlekssånger till. Välkommen. Tack. Hur är läget? Bra. Ja, perfekt. Han har samma stance som när jag skulle presentera något för klassen i 7:an. Ja. Nej, jag har helt ändrat. Ja, det går snabbt i hockey. Vad händer nu? Alltså, söt som in i helvete. På att hamna i fel typ av relationer som bara slutar i kaos och besvikelse. Mina relationer med bad boys har gått bra i början, så här klassiskt, och sen nej, jag hade bara blivit en big mess. Det har liksom bara varit horrible. Liksom, det har inte funkat. Hej, välkommen. Ja, tack. Men det är ändå skönt att ha med sig det i ryggsäcken. För då har man ju liksom vågat i livet, vågat satsa på någonting. För det är lättare då att veta vad man vill ha, tror jag. Hur mår du? Bra, nervös. Är du nervös? Jag vet inte hur det kommer bli. Det kan väl bara sluta på ett sätt. Succé. Ja. Eller? Ja, det måste ju vara succé. Det kan man vara ärlig. Det kan bara sluta på ett sätt. Helvete. Vad fan, har du inte gått hittills? Varför ska du gå nu? Förlåt, men så här, självförtroendet. Sjunger, glad, trevlig, tackar för sig och sitter i en leopardskjorta. Ja, men jag tror mest du har dåligt samvete för att vi roastar en sång. Ja, det har jag. Det har jag faktiskt. Jag har lite dåligt samvete. Vi vet ingenting. Han kan vara en jävla Vi kan för lite om han än. Det enda vi vet är att han har cool klädstil och sjöng inte så bra. Om jag någon gång sjunger dåligt, vilket inte han tittar. Om jag någon gång sjunger dåligt eller gör något, då får du säga det till mig som min vän. Jag ska roasta dig. Ja, du behöver inte roasta, du behöver inte göra det roligt. Ja, du kan ju säga att, vet du vad Emil, jag tycker om dig någorlunda mycket i alla fall. Det här var inte bra. Det här får du fan inte lägga ut. Om jag gör någon dålig YouTube-video. Det kan jag inte säga, jag är inte hjärtat till det. Ja, men det måste du säga. Blir så ledsen. Annars är du en björntjänst. Jag vill att du ska säga att jag är dålig. Okej, ja. Har du något du vill säga nu eller? Nej, nej. Du är ju klädd för att succé. Yay! Ja, men jag är så här romantisk. Jag tänker mycket, drömmer mycket, analyserar, pratar mycket. Jag kan prata. Jag säger dock en grej som jag gillar med han. Hans röst är episk. Inte hans sångröst, men hans pratröst. Det är så här lite hes och lite så här, han låter som trevlig och ibland när man typ av man fått en krack så bara
Låt vara sådär. Och så försöker man hålla kvar det lite så länge som möjligt. Ja, ja, ja. Du vet, man är riktigt snorförkyld. Då ringer jag alla mina samtal. Exakt. Tjenare. Tjena. Kul att se dig. Man vill ju låta som Sven Volta liksom. Tjena. Johan Falk, va? Vad fan är det? Vad fan är det här? Ja, men vad fan? Vad fan är det? Jag kan se allvarliga saker på all... Han lät inte som Johan Falk. Nej, det gör han inte. Han har som trevlig röst. Det är hans röst. Ja. Jag kan liksom prata om obekväma saker också. Det är viktigt. Oh my god, beautiful. Smakar det bra? Oh, jättegott. Ja, vad härligt. Hej. Vad är det du hoppas på att få träffa? Och jag hoppas att jag träffar en öppen, sån här härlig, snygg kille. Skön. Enkel, men ändå så här ödmjuk. Någon som förhoppningsvis kan få Aaron att känna sig både upprymd och kär. Jag har aldrig sett någon som ser så förvirrad ut. Ser ut som någon har ryckt bort hans godispåse. Förhoppningsvis kan få Aaron att känna sig både upprymd och kär. Det var jag när jag gick in i förlossningsrummet när mina barn kom. Men alltså, hes rösten. Alltså jag röstar, det här är bra. Det kan bli bra. Tony. Oh, jävlar. Oh shit. Den här dans. Varför ska en sjunga? Tony! Och en dansa. You go! Vilken sjuk man. Du är dansproffset. Let's Dance winner 2023. Ja, precis, var det där du jämför mig med då? Nej, men du får ju vara den som bedömer. Jag vann ju Idol 2004. Mm. Och du har vunnit Let's Dance. Mm. Så att du får ju bedöma dansen. Jag kan ingenting om dans. Men det där gjorde mig glad. Mm. Till skillnad från hans sångröst. Vänta, min lins åker ut. Vad händer? Vad ska jag göra? Nej, ingenting. Vad gör jag? Min lins. Vänta. Ser du den? Kan du ta den? Skojar du? Nej, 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 nej. Men är det illa nu? Nej, den är bara fast. Vad behöver du? Vad ska jag göra? Åh gud, den föll ut typ. Är den ute? Jag tror det föll ut. Då. Nej, den är fast bakom ögat. Oj. Så, där var den. Vad gör du? Varför ser du så rädd ut? Vad gör du nu då? Sätter du tillbaka den? Nej, jag behöver inte. Jag skojar. Alltså, du sa att den var bakom ögat och då blev jag lite äcklad. Jag blev så chockad av all dans. Det var så mycket... Jag blev så... Åh, vad rädd jag blev av det där. Hur dramatiskt var det där? Var det där illa? Inte alls. Det är inget konstigt. Gud, jag fick puls. Du reagerade som att... Ja, men jag trodde typ vi skulle åka till läkaren. Ja, men alltså, om jag hade haft en hjärtinfarkt skulle du reagera så där hade jag dött. Ungefär. Du sprang ju iväg. Jag visste inte vad jag skulle göra. Fan, vad är du för man? Nej, förlåt. Okay. Men nu ska vi se om hans dans. Dansen gjorde mig glad. Och det är väl det en dans ska göra. Mm. Vi ser den igen. Tony. Oh shit. Den här danslystne skånepågen. Vad tycker du då? Oh shit. Aj, det knakar någonstans. Och önskar inget hellre än att kvällen ska sluta lyckligt. Jag har varit singel i 3 år och nu känner att nu är det dags att ta ett nytt steg. Och jag vill testa helt enkelt och se vad det här kan leda till. Jag vet, det kanske det är det som... leder till den riktiga kärleken. Jag hoppas det i alla fall. Vilken fin man, han får så gå bra. Mm. Hej! Hallå! Får man ge en kram? Ja, självklart. Hej! Hej! Alltså, nu kommer jag ihåg vad han hette, den här killen. Blonda killen. Nej. Men han strålar. Mm. Han strålar. När han ler, han strålar. Vet du vem jag tror det är? Jag har aldrig sett någon som strålar så hårt. Jag tror det är han som var solen på Teletubbies. Förmodligen. Vad fin du var. Tack. Hej. Vad tänker du att dricka? Något sött gillar jag. Ja. Lite romantiskt. Åh, fint. Mm. Nice. Ja. Är du nervös? Ja, jag är jättenervös. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Skåne. Från en stad som heter Kristianstad. Alla stockholmare säger ju fel, va? Men det är Kristianstad som är det riktiga. Men Kristianstad, Kristianstad, alltså. Ja, just det. Jag kommer från Göteborg från början. Trevligt, trevligt. Jag bor i Stockholm sedan 10 år. Trevligt. Titta vad vacker. Alltså så vacker. Lika vacker som du faktiskt. Thanks. Ja, tack så mycket. Alltså förlåt. Vem kommer in i ett rum, bara börjar dansa, ler som en jävla sol och bara så här, lika vacker som dig, va? Alltså det är bra start. Jag blir lite uppraggad. Men man ska vara ärlig. De är så här rakt framåt och öppna. Och det gillar man ju. Det är härligt. Jag tror att det här är den absolut de jag tror mest på. Må inte någon sjunga. Eller dansa kanske. Nej. Nej, men det gör de inte. Jag säger det. Jag går. En skål. En skål. Så. Men gud vad god. En skål.
Men gud vad god. Alltså, åh, du är så snygg. Alltså, så här, du utstrålar värme. Alltså, du vet. Alltså, så vackra ögon du har. Jag skulle vilja ha någon som säger så till mig. Det är inte ofta jag får höra att jag strålar och att jag har vackra ögon och utsöndrar glädje. Och... Men så varje morgon du vaknar, då kommer inte frugan fram och bara säger, gud, du är så vacker. Nej, det är typ så här, ja, du diskar inte flaskorna igår kväll innan du gick och la dig. Ja, men mina ögon då? Ja, de är trötta och röda. Jag tycker du har vackra ögon. Tack. De är kristallblå. Tack. Jättefint hårfäste fortfarande. Ja, än så länge. Jag tycker du har vackra ögon. Jag sa idag att de var gröna i solen. Vad håller vi på med nu? Men de var... Jag vet inte vad vi håller på med. De var väldigt fina i alla fall. Ja. De matchade den tröjan. Jag saknar din mustasch dock. Det gör jag också. Ja. Josefin kanske inte kommer se det här. Jag vet inte hur många videor hon ser igenom. Men skriv genuint så här. Typ så här, en kommentar som är genuin. Så här, men jag tycker verkligen att du ska spara upp din mustasch. Det såg ut som min farmor. Nej, så säg inte så. Men alltså, jag var stilig typ. Alltså, det var så fint. Något genuint. Ja, jag tycker så det. Kan jag visa Josefin det. Och så kan hon säga, ja, de kanske har rätt. Men har hon rakat av den? Ja, hon hatar min mustasch. Hon säger att det är inte bra. Men jag gillar ju den. Ja. Så, men om jag får stödet. Nu är ditt stöd. Och många av mina följare gillade när jag hade mustasch. Men skriv det så kan jag visa henne. Här, oj. Här råkar bara massa skriva det. Vad kul att alla skrev det här. Jag nämnde inte att de skulle säga det. Jag tycker det är en bra idé. För du ser lite läskig ut nu. Tack. Eller hur? Jag tycker också. Jag är glad jag blir. Ja. Jag gillar din också fint med skjorta och de här byxorna. Tack, tack. Positiv och glad. Ja, jag försöker. Inte, jag det, försöker. Här, inte det här bara sura liksom. Men varför ska jag vara det? Men man vet ju inte, för en del kan ju vara väldigt så här stela och så är det samma. Jag tycker att han har ett stiligt och trevligt leende. Så glad ut och positiv. Blå ögon. Man kunde se ögonen om pratade också. Men jag tänkte, det här kan ju liksom bli en jättetrevlig person. Fan, jag börjar få dåligt samvete av det jag sa om sången. Men vad ska jag säga? Ja, men han sjöng dåligt, men nu är ju det här en skitfin människa. Och så kom solen in och var en helt fantastisk människa också. Ja, men... Nu hejar vi på dem, Emil. Ja, man har rätt att ändra sig. Ja, jag hejar på dem. Vart ska du? Jag måste gå på toaletten. Ja, men... jag måste. Gick du och kissa? Ja. Han är sjukt. Nej, den har ingen lag. Nej. På fritiden och så. Jag älskar att vara med vänner, shoppa, parta tycker jag. Same! Alltså, ja, älskar festa. Det är fest, det är ju kul, visst är det? Oh my god. Jag har varit runt också på fester, alla möjliga. Alltså. Allt ifrån den här mysiga enkelbaren till den här party, fylla huset. Exakt! Och glamställen och... Ja, men jag gillar allting. Jag bor på vad man får mod. Ja, men samma här. Ibland kan jag springa på 4-5 ställen samma kväll. När han säger det. Hej, jag kan vara på 4-5 ställen på kväll. Jag gillar att parta. Gud vad kul, du är så skoj. Hade jag sagt, jag går på 4-5 barer varje kväll. Själv. Alltså, du hade ju ringt. Ja, faktiskt. Och bokat in mig på AA-möten. De lägger fram det bättre också. Du hade ju sagt så här. 4 olika ställen varje kväll. Inga vänner, mycket sprit. Du har ju sagt det på fel sätt. Jag älskar glädje, festparty, så nice. Oh, wow. Wow, det ser så fint. Oh, thank you. Ja, men vad roligt det här var. Jag fick en raket i det. Vad är det som händer? Varför fick bara han också? Och de har en fullt normal konversation och fortsätter och skiter i raketen. Det var ingen tyckte det var konstigt. Jag tror han är en sån solstråle så han får sådana där varje gång han beställer. Beställer köpbullar på Ikea. Ja, exakt. Det är Kristianstad. Det var Kristianstad. Det brinner frivet. Uppvuxen hos en fotbollfamilj. Så den här hög låga vid hans ansikte. Han bara, ja, nej, jag bor i Kristianstad. De är så vana det, för han gör ju 4-5 ställen per kväll. Det är eller vad sant, det är. Ja, det är därför de inte bryr sig. Så det liksom brinner bredvid dem. Men de skiter i det och frågar, ja, du bor i Kristianstad. Jaha. Jag hade nog tagit en bild på det i alla fall. Jag hade tyckt det var kul. Jag är adopterad från Rumänien. Jag föddes 89. Så jag blev bortlämnad av min familj till sjukhus 1 år. Sen på barnhem 2. De hade ingen finansiell möjlighet att behålla mig. Och nu är jag i den fasen då de här, gud, jag skulle gärna vilja åka ner dit till den här igen och säga tack för att ni gjorde det här. För att många undrar ju liksom det här med, ja, men de har lämnat bort dig och, jo, men tänk dig själv, om du inte kan måste man göra hemska saker. Jag kan inte tänka mig själv hur det är, vad mamma måste lämna bort, men hon ville att jag skulle få ett bra liv. Och det fick jag.
Ah, gud, vad hemskt. Men vad jättevackert. Vilken fin jävla människa, vilken fin insikt. Och vi roast hans sång. Nej men, han kan sjunga dåligt. Jo. Det är helt okej. Okay. Åh, jag blev rörd av det där, det var väldigt fint. Det var jättefint. Och han sa så fina saker, vi kanske har klippt bort lite av det. Ni kan få se hela hans historia om ni klickar på länken i beskrivningen. Fan, vad fin. Uff. Jag har ju tyvärr haft lite otur med mina senaste relationer. Så. Ja, du har också haft lite jobbigt. Ja, det är du med, förstår jag då. Ja, ja. Det är jobbigt innan. Okej, men två fina människor som har varit med om saker, nu har växt och kanske är redo för varann. Mm. Alltså, vi har ju satt en jäkligt hög gribba här. Alltså, det här kommer ju garanterat bli bra. Det kommer bli skitbra. Ja, men det här, de kommer gå på en andra dejt. Jag måste, annars blir jag arg. Nu håller jag på med att skriva musik och sjunger. Så. Jag vill lite, alltså jag... Allvarligt. Men det kanske var bra sång. Vi kanske dömde för tidigt. Du kanske bara är en hemsk människa som dömer folk. Jag vill inte. Han kommer inte sjunga nu. Jag sjunger också. Ja, ja. Gör det. Alltså jag är inte varit mer professionell, men jag amatörsjunger lite. Alltså min dröm är alltså att hålla på med show, artisteri, sång, musik. Det är nice. Det skulle vara kul att höra dig inte skrudelutt någon gång. Någon gång, men inte nu. Någon gång. Men även om man var så jävla bra på att sjunga, hade det varit pinsamt. Ja, ja. Alltså vi snackar, du kan vara Adele. Mm. Du ställer dig inte på en date på en restaurang och sjunger. Nej, men det gör man inte. Men det vet han. Det vet han. Det är en smart man. Ja. Jag säger till när det är någonting. Du vill inte sjunga lite nu kanske? Nej. Jag orkar lite. Det är intressant. Jag är seriös. Jag orkar inte. Jag slutar av det. Hur det här än är nu, så är det två fina människor som vi tycker om. Solstrålen och underbara leopardmannen. Mm. Alltså, det här är bra. Men det känns jobbigt. Alltså, det är faktiskt typ... Det känns riktigt tufft att se på om det nu ska... Om det här kommer bli av. Ah, ja. Men nu skärper jag till mig. Vad ska jag sjunga på? Nej, men jag älskar han så mycket. Du förstår inte hur mycket jag tycker om han. Jag började gråta för att jag tycker om han så mycket. Jag kan inte säga det här. Alltså, jag tycker om han så mycket. Jag vet vad, allvarligt. Du är helt seriös. Jag har jättedåligt samvete för att jag inte gillar hans sång. Jag har alltså på riktigt, jag känner i magen att det känns inget bra längre. Jag vill typ sluta spela in den här videon. Vi har fastnat i någonting nu som jag har svårt att ta mig ur. Jag ber fan om ursäkt alla som tittar på den här videon. Jag får tänka lite. Ja, men jag är en väldigt bred musiksmak. Ja. Jag kan aldrig gilla allt från jazz, Monica Zeta älskar jag. Ja, vad roligt att du sa det. Ja. Jag gillar mellolåtar också lite grann. Ja, men det gör jag också. Michael? Ja. Älskar Jackson, ja. Är det inte någon av dem du kan sjunga? Jag kan sjunga lite grann. Ja. I'm stuck with a man in the mirror. I'm stuck in on you, yeah. Sjöng han stalking? Okej, låt mig... Alltså, nej, vi hörde fel. Michael Jacksons låt Man in the Mirror är en jättebra låt. Den går så att han sjunger I'm starting with a man in the mirror. Han vill göra change in the world. Det handlar om det och förbättra världen. Och vart börjar man då? Jo, med the man in the mirror. Den du ser, du ska börja med dig själv. I'm starting with a man in the mirror. Han ska stalka med sig själv. I'm stalking. Nej, men vi hörde fel. I'm stalking with a man in the mirror. Okay. I'm stalking with a man in the mirror. I'm stalking on you, yeah. I'm stalking on you. I'm stalking with a man in the mirror. Med sig själv. Det är något som, alltså, man står i spegeln. I'm stalking! Dock är det ju lätt hänt att man kan höra fel dock. Men han borde ju tänka att stalking är någonting bra. Vad hemskt. Så här, han sjöng mycket bättre nu. Det tycker jag. Nu var inte sången problemet. Nej. Nu var det att han ska förfölja mannen till döden. Ja, nu är det färdigt sjunget. Nu får de fan ge sig. Tänk dig! Om han nu. Jag brukar dansa lite. Okej. Kan jag få se en liten truddelutt? Wow! Nej, vad fint! Tack snälla! Vilken NPC jag var! Wow! Nej, vad fint! Luktar så gott! Luktar så gott! Brum, brum! Peace! Vad händer? Den där kommer användas mot mig på TikTok. Han tyckte inte om det var bra. Det var tydligt. Om du någon gång gör någonting för mig så gör jag så här. Wow. Wow.
Vad fint. Då vet du att det var fan, det var det värsta jag hört. Vad gullig du. Alltså, alltså du är så charmig. Alltså du sjunger. Du sjunger så, jag blev verkligen rörd på riktigt. Alltså, ja, vad fint. Jag tyckte det var så fin sångröst. Det var liksom den. Och det satt, alltså gud. Han gråter för att han är rädd för att han sjöng stalking. Nej då, han kanske menar det. Han är ju en fin människa. Till skillnad från oss. Åh oh, gud, vi får tåra här också. Åh. Oh. Fint med känslor. Det är ju något med Aron som gör att jag ler inombords. Han känns så varm, öm och en trygg punkt att lyssna på. Och svårt att förklara, men det är inte vem som helst jag får sådana här pirriga känslor för. Och det kändes verkligen bra. Men då smakar vi väl på det här? Då smakar vi. Oh, men gud. Mums, vad gott. Det är så. Menar de det de säger? De menar det inte. Mums, vad gott. Så bra sång. Wow. Vad gott. Ja, det är jättekonstigt. Jag hänger som inte med riktigt. Är det någon sjuk Stockholmsironi vi inte förstår? Ja, verkligen. Hur gammal är du? Förlåt. Ja, men det, jag har inte frågat eller åt. Åldern är en sista. Jag är 28. Du? 34. Trevligt. Alltså, du ser så ser yngre ut. Tycker du det? Ja, gud. Ja. Thank you. Alltså, du, ja, men du är så snygg. Jag gillar ju din energi och sådana härliga ögon. Och, ja. Du artikulerar. Leta efter en komplimang. Du är så fin, du står upp. Du artikulerar när du pratar. Jag tror du andas också. Jag sitter flow. Ja, exakt. Jag kände verkligen att det fanns vibbar från båda hållen. Att det kändes någonting i luften. Jag är så nöjd över den här dejten. Det här var en av mina bästa dejter på länge, kan jag säga. Tack, vad kul. Hallå. Hej. Hallå. Ja. Du är här. Jag är här, du är här. Det här kan inte gå fel. Nej, det borde inte. Nej, det här är så fint. De har gått igenom allt. Kriser, lögner, svek, sång. Sanningens ögonblick. Vill ni gå på en andra dejt? Ja, vi tror väl ja. Alltså annars blir jag fasen sur. Ja, men jag tycker vi har varit lite hårda här och där. Men alltså två solstrålar, skitfina, våga sjunga för varandra, dansa fult och allting. Helt fantastiska. Ibland känns det som att de är så här snälla mot allt och alla hela tiden. Men de kanske är just mot varandra som de har det här bandet. Och i så fall är det här ju soulmates. Ja, för min del, ja. Jag skulle gärna vilja träffa dig igen. Jag kände när jag träffade dig, jag gillade dig jättemycket som person. Jag vill gärna bli din vän. Jag kände inte riktigt nu på det sättet, den känslan. Dejta på en annan dejt så. Jag skulle gärna vilja träffa dig som vän. Absolut. Vad fan! Du kommer inte hitta en soligare man. Om du söker i den hela jäkla världen, universum. Den soligaste mannen jag stött på. Jag måste se klart. Vad är det som händer? Träffa dig som vän. Absolut. Om jag får framöver. Ja, det är klart. Det är klart. Du bara vill röra på oss. Ah. Men vad fan är det som sker? Så sjukt, för jag känner jag är arg på att han inte blev kär. Ja. Men det är ju inte naturligt alls att jag ska bli arg på det. Men det är väl som det är. Jag tyckte han var hur gullig som helst. Men bara bli kär. Bli kär för fan. Det är för fan solen från Teletubbies. Alltså vad fan, han är helt otrolig. Ja, men så, skitfin. Det var jättetråkigt att säga. Jättetråkigt. Det var jättetråkigt. Det kanske händer, det kanske ändrar sig. Ja, han kanske dansar och säger Exakt. Gud, jag är så mätt. Jag känner bara hela jag gungar. Men vad roligt du tycker. Ja. Hej så länge. Hej så länge. Hej. Men det känns bra ändå. Det är klart att jag hade hoppats på en till dejt. Det kanske skulle kunna bli något framöver, längre fram. Vem vet? Jag har ger inte upp hoppet. Förr eller senare så hittar man den stora kärleken. Och om det är Aron eller om det är någon annan, det får vi väl se. Bra, positivt. Kör hårt. Alltså jag kan gå med på vad den. Alltså jag gör vad som helst för det. Ja. Fan, jag blev så super. Oh. Ja, det var riktigt trist. Det var riktigt trist. Men vad ska man göra? Smaken är som baken, delad. Va? Är din bak delad? Ja, inte din eller? Hoppas jag verkligen den här. Eller va? Det är ju delningsskåra i mitten. Ja, just det. Ja. Tror du ska åka till lasarettet med dig? Ja, just det.
Skål, eller? Ser du när jag stoppade? Det är ju som en bak. Ja. Delen. Nej, jag hoppas inte det är så. Nej, nej. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Glöm för tusen att lämna en liten like om ni vill. Prenumerera på kanalen också. Och prenumerera om ni vill. Och lämna en like om ni vill att vi fortsätter göra så här. Så kan vi spela in en till snart igen. Ja, det gör vi. Och prenumerera så vi når 400 000. Det vore askul. Då ska vi hitta på något roligt att göra. Kom på något kul vi kan göra. Fast som jag tycker om er. Hoppas ni mår bra. Hoppas ni tar hand om er. Och att allting är bra. Jag mår dåligt fortfarande över den här videon. Du behöver inte må så dåligt. Jag gör det. Sluta nu, skäms inte. Nej. Tack för att jag fick komma. Tack för att du kom. Det är ingen smart handskap som du alltså. Tack. Hörni, ha det så bra, ta hand om er, så ses vi snart igen i en ny video. Hej.